Hallå, Fredrik här. Ja, som ni ser står en husbil här bakom. Katja har kommit hit. Hon ville att jag skulle pyssla lite. Hon hade en lista med sig som hon ville ha gjort. Så att jag har pysslat med hennes bil som sagt var. Och ja, är ni intresserade? Häng med så ska jag visa. Vi går in. Ja, då är vi inne i Katjas husbil. Och i Katjas husbil så har jag installerat den här. Den är suverän. Och Katja har Android Auto istället för CarPlay som Apple har då. Och det funkar jättebra med Android Auto också till Android-telefoner. Så den har vi kopplat in. Och stereon har vi kopplat till bodelsbatteriet. Så att det gör ju då att vi kan lyssna på musik, spela video och så vidare på skärmen utan att det tar ifrån startbatteriet då. Och vi har satt dit en strömbrytare där som då ger tillslag till stereon då ifrån bodelsbatteriet. Ja, värt att veta med den här stereon också, det är ju precis där så går det att ringa. Det har ju hands-free och det medföljer då mic till stereon då. Så den är väldigt bra och så får man ju då så går det ut i högtalaren när man pratar i telefon. Och det medföljer då med den här stereon DAB-antenn. Och DAB, Digital Audio Broadcast, är väl inte så utbredd i Sverige ännu, utan det är i våra grannländer, Norge, Finland och neråt kontinenten som DABen. Men det medföljer i köpet via den länk som jag har i den här videons beskrivning. Och backkamera är ju då påkopplad. Inga konstigheter. Och så trycker vi på Home så går vi tillbaka. Webblink som det står där. Det är en app som man laddar ner till telefonen. Och så kan man gå ut på YouTube och titta på YouTube. Och det är några andra appar. Du kan spegla telefon, Cast som det heter. Vi har monterat upp lite USB-uttag som ni ser. Där. Det här USB-uttaget är bra för ni ser att det är en display där. Jag kommer lägga en länk i videon till det här USB-uttaget för mer information. Det är dubbla USB-uttag och ni kan läsa mer angående det via länken. Men den är väldigt fiffig för då har man koll på laddning, batteristatus. Som ni ser här 13,1. Katja har nu säkert laddning då till bodelsbatterierna ifrån solcellerna. Ja, vi har även satt ett USB-uttag under diskbänken här och kopplat en RGB LED-list med fjärrkontroll som lyser upp. Väldigt bra. Ja, som ni ser här så har vi kopplat in ett gasollarm och den är även till för narkoslarm då. Så den sitter där, den har vi kopplat in, dragit el till bodelsbatteriet. Ja, och sen ville Katja ha en lampa också till. Så vi har monterat den lampan, LED-lampan ovanför sängen. Och bakom den så har ni ett likadant USB-uttag. Bra för att ladda telefoner och iPad precis vid sängen. Och även den har en display där som visar batteristatus. Ja, Katja ville att trappsteget skulle gå in automatiskt när hon startade motorn. Så det har vi gjort en liten koppling med relän och grejer som jag ska visa här inne. Så det här trappsteget går in då när hon startar motorn. Och så har vi satt dit ett insektsnät till kylen. Jag vet inte om det syns. Ett insektsnät sitter bakom gallret här. Bakom det här gallret i kylskåpet så har vi en öppen låga. Och insektsnätet förhindrar ju då att fjärilar och flugor och sånt kommer in och kan orsaka en brand. Ja, som sagt var, vi har pysslat lite med Katjas bil och det jag sa med det automatiska trappsteget då som går in automatiskt när
motorn går igång. Ska jag visa nu hur det är kopplat. Som ni ser så har Katja dubbla Bodens batterier parallellkopplade. Och här har vi då säkringhållare som jag har kopplat hit till stereon. Och till den automatiska trappsteget då så har vi ett relä där som jag har kopplat in då. Och då har vi dragit ifrån Katjas EBL något som heter D+. Spänning går till när motorn går igång och då kommer spänning till relät här då. Så den här säkerhetshållaren med den röda kabeln kommer från EBL:en med D+ spänning. Så spänning går till när motorn är igång. På den här sidan så har vi själva knappen för in- och ut manövrering av trapp. Ser ut så här på andra sidan. Och det var lite klurigt att lista ut det här, hur vi skulle dra. Men relät går till och skickar ut en spänning till trappen så den går in. Och när trappen är inne så har trappen en ändlägesbrytare som bryter. Och då har jag kopplat in minus till relät till den ändlägesgivaren då. Så relät går ifrån, det slår av när trappen är inne, för då är minus inte till relät längre. Den bryter minus. Så då har man en automatik där. Och säkerhetsfunktionen är att trappan inte går att manövrera överhuvudtaget när motorn är igång. Och bra med att man kör in trappsteget när motorn är igång. Det är ju så, det kan lätt hända en olycka om man är fler i husbilen och man ska iväg och så någon sätter igång tändningen och swoosh, så går trappsteget in och kanske någon står på trappsteget då. Men det är bra när motorn går igång, tycker jag, att trappsteget går in automatiskt då, och inte bara vid tändningen går till. När motorn är igång så går det inte att som sagt manövrera trappsteget då. Och den går in automatiskt och bryter relät till spänningen då, som gör att den går in. Ja, som sagt vi har pysslat lite i Katjas bil. Det blev bra och Katja är nöjd, jag är nöjd och det blev jättebra. Jag kommer att lägga ut länkar till de produkter vi har installerat här. Stereo, USB-uttag och så vidare i videons beskrivning. Där kan ni gå ut och läsa mer info. Ja, som vi brukar säga på den här kanalen. Kör snyggt och framförallt ta hand om varandra. Tills nästa gång. Hej då! Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.